Ja, Ann-Britt kör. Ann-Britt borrar med en skruvdragare och en adapter till isborren. 70 cm jämtländsk hårdis. Jag kör ett till då, för det är så himla enkelt. Men det här gör inte ont i axlarna. Ja, nu behöver ju inte Räv-Pär borra någon mer. 70 cm is, och det är bara att köra. En till. Bara för det är kul. Oj, där tar han ett nytt grepp. Nej, så där kan vi inte ha det. Och tänk så ont i axeln du har haft innan när vi har borrat. Ja. Hörru du, Räv-Pär, det där ser ju ut att gå som en dans det där. Ja, det är helt suveränt det. Det är enkelt och smidigt och allting. Och det går lätt även fast som vi har här i Jämtland, Norrland och 70 cm is. Vad är det för grejer du använder? Ja, det är vanligt. Det här nya systemet som Mora isborrar, Mora Nova med 130 spiral, den långa spiralen då. Och sen köper man en adapter och sätter i det uppe på. Och sen fäster man skruvdragan där i adaptern då. Och sen är det bara att köra. Vad är det för skruvdragare du använder? Ja, det här är ju en Milwaukee, en 18 volt och 3 ampere. Man måste ju ha en rejäl skruvdragare. Men fördelen med det här systemet är ju att en skruvdragare har man ju nytta av hela året. Köper jag en motorisborre då som är bara gjort för att borra med isen, då har man ingen nytta av den sen. Och det här är ju någonting som jag har gått och funderat på tack vare att man är ju halvinvalid efter björnskador och allting som man har. Sambon har ju också dåliga axlar och har svårt att borra. Man har ju fått borra för två och det kanske blir en 10 hål på en dag. Va? Hörru du, vad kostar en sån där skruvdragare då? Ja, den kostar runt omkring 3000. Men tycker du det var värt då? Ja, det här är ju guld värt för en halvinvalidiserad fiskare och jägare. Och slippa och få värk och ont och så här. Va? Och sen så vet jag att han på Nordmark, som de som säljer de här grejerna, han säger ju det till mig att de sportfiskeförbundet, alla som har handikappkort får ju använda de här numera på fisketävlingar och allting. En till. Bara för det är kul. Och tänk så ont i axeln du har haft innan när vi har borrat.